Keir Starmer avgår som Storbritanniens premiärminister. Det meddelade han utanför Downing Street nummer 10 tidigare idag. Och med oss nu är FNs krönikör Katrin Kelos. Välkommen till sändning. Varför väljer Keir Starmer att avgå nu? Det blev för stort under helgen. I fredags försökte han fortfarande enligt uppgifter hänga sig kvar. Den utlösande faktorn för den här senaste krisen, det har ju varit många kriser i brittisk politik. De senaste 10 åren skulle man kunna säga många premiärministrar. Men den utlösande faktorn den här gången är att Andy Burnham, den väldigt populära borgmästaren i Manchester förra veckan, vann ett fyllnadsval till parlamentet och därmed säkrade en plats i underhuset, vilket skulle göra det möjligt för honom att utmana Keir Starmer om partiledarskap. Då blev Keir Starmer tvungen att fundera på sin framtid och hur mycket stöd han hade, och under helgen har det stått klart för honom att han inte har stöd i partiet längre, så då har han valt att meddela sin avgång nu på förmiddagen. Och det här han är liksom den 6:e premiärministern på 10 år. Vad innebär det här för Storbritannien? Ja, vad vi kan se nu med marknadsreaktionerna är de inte så jättestora. Och det har ju att göra med att man är van vid politisk volatilitet i det här landet. Precis som du säger, Nike, de senaste 10 åren sedan Brexit så har det varit den ena premiärministern efter den andra. Så att pundet har gått ner lite grann, viss rörelse på statsobligationsmarknaden, men inte särskilt mycket. Men det är klart att näringslivet gillar inte det här. Det här är inte bra för ekonomin när man inte vet vad som komma skall. Så att det är väldigt fokus nu på den troligen nästa premiärministern då, Andy Burnham, och vad han kan tänkas vilja policymässigt. Men just den här liksom stora ruljansen på premiärministrar, jag funderar på vad det innebär för Storbritannien och hur det har kunnat bli så här. Ja, det är en bra fråga. Alltså Brexit-frågan splittrade ju de två stora brittiska partierna, det konservativa partiet och Labour i mitten. Så de har liksom inte bara bråkat om det internt, om det som man vanligtvis bråkar om i partier, alltså en högerfalang mot en vänsterfalang, utan man har även bråkat om Brexit. Så det tror jag har ökat på splittringarna. Jag tror också att det har funnits väldigt lite gemensam bild i landet de senaste 10 åren med vad man vill, och då tror jag att det är svårt att få större stabila majoriteter för reformer, och det är det vi har sett de bägge stora partierna kämpa med. Och sen finns ju den här utmaningen från nya partier, alltså Reform, Nigel Farages högerpopulistiska parti har ju varit en viktig spelare de senaste dagarna. Du märker att Andy Burnham, som nu har utmanat Keir Starmer och ser ut att bli nästa premiärminister, han kommer få det här jobbet i hög grad för att han uppfattas vara någon som faktiskt kan slå Nigel Farage. Huruvida det är sant är en annan fråga. Så den faktorn har också spelat roll. Det är ett rörigt läge och det har varit rörigt länge här i Storbritannien. Ja, och vilka är de största utmaningarna framåt? Det är ekonomin, inte minst statsfinanserna. Det har vi sett att fokuset nu under dagen har varit mycket på Andy Burnham och vad han kan tänkas vilja där, och den marknaden drar slutsatsen att han då kommer lägga sig hyfsat nära den agenda som Rachel Reeves, som är finansminister idag, hon lär väl inte få fortsätta under en ny premiärminister, har drivit, som handlar om att man försöker stabilisera de här stora underskotten och skulderna. Storbritannien har en envisare inflation än jämförbara länder, och den har nu så att säga spritt sig in i statsfinanserna, vilket inflation brukar göra. Storbritannien betalar betydligt högre räntor på sin statsskuld, vilket gör att reformutrymmet för regeringen hela tiden minskar. Så då måste man visa att man har kontroll över underskotten och över statsfinanserna så att obligationsmarknaden lugnar ner sig. Och det där är ingen lätt övning, och oavsett vem som nu flyttar in på Downing Street 10 och inte minst oavsett vem som flyttar in på Downing Street 11 där finansministern traditionellt bor, så är det där en fortsatt utmaning. Fortsatta utmaningar som vi kommer att fortsätta följa. Stort tack Katrin Kelos för att du var med här i sändning.